Jag måste berätta en grej som hände i bussen. Lite tråkig grej. Jag hade kört linje 85 och kom in mot navet, mot busstation. Och när jag tittade på klockan så var klockan 14.24. Och jag får in och stanna och släppa av. Och jag har inte nästa avgång förrän 14.40. Då står det en gubbe utanför bussen och trampar lite otåligt. Men jag tänker att jag behöver inte göra mig någon större brådska, för att det är ändå över en kvart innan jag ska åka. Så att jag sätter mig och i lugn och ro skyltar om bussen och slår in ett turnummer och såna här grejer. Och allt till slut så är jag med. Jag tänkte jag kan väl öppna, för jag är lika gärna kan åka ner på dagparkering och ställt mig en stund. Men jag tänkte jag öppnar då. Så att då det öppnade hade det kommit några stycken till som skulle gå in också. Så att då säger han gubben, jaha det passar att öppna nu, då är det några tjejer som har kommit. Och jag behandlar de flesta med respekt, men kommer man in och bara skäller och gnäller på mig och inte respekterar mig, då kan jag minsann bita ifrån också. Så att jag säger, ja men vadå, har du bråttom så här? Ja, det skulle ju gått kvart över. Nej, jag ska gå 14.40, så är det en kvart kvar till jag ska åka. Och har du så bråttom så kan du väl gå hem, sa jag. Ja, men du vet ju inte vart jag bor, ja, men jag sa, det struntar i vart du bor någonstans. Men om du kommer hit och bara beter dig sådär, då kan du lika gärna gå, då behöver du inte åka med mig. Och han var så sur och tvär och han skulle gå iväg och gnälla på din tur. Och, ja, jag vet inte riktigt. Vi får väl se om jag får något sur tillbaka efter det här. Men det är det att folk som inte respekterar mig, då behöver inte jag respektera dem heller. Och kastar man skit på mig, då får man tåla att jag ger tillbaka också. Så är det. Nu kanske ni tycker att jag är en sur gammal gubbe, och det kan jag minsann vara ibland också. För det mesta tycker jag är kul att köra buss, men vissa dagar då kommer så här, och ja. Nåväl, kommentera gärna vad ni tycker. Ja, vi hörs. Så var det med det. Tjena, tjena.